En cyklist i Lund ska böta 500 kronor för att han cyklade på körbanan istället för på cykelbanan. Efter domen blossade debatten om Lunds cykelmiljö upp på skånskan.se. Vi begav oss ut på stan för att prata trafik med cyklister och bilister. Det är väl för många av oss cyklister som inte respekterar bilisterna, men det är ju så. Jag tror inte det kommer att förändra sig, för att det är inte så många som blir påkörda, för bilisterna är väldigt snälla. Ja, vi har svårt att köra i Lund faktiskt. Många cyklister, det är bra de cyklar i alla fall, men de måste ta mer hänsyn till trafiken också. Det är inte bara bilar, speciellt när de kommer i övergångsstället. De bara kör rakt fram utan att titta på bilar, de kommer någon bil. Och det är mycket svårt, speciellt tidigt på morgonen eller på kvällen. De måste ta mycket hänsyn, speciellt måste ha ljus och ta hänsyn till trafiken. Cyklisterna har talat för sig och de är ganska rundhänta när det gäller att följa trafikregler. När man är ute och kör på kvällen så är det oftast så att folk inte har ljus på sina cyklar. Så det är inte ofarligt. Det behövs säkert en uppryck. Det är ju mycket cyklister här och de lever ju sitt eget liv, om man säger så, på gatorna. Så det blir ju... Det är nog lite hetsigare än i andra städer i alla fall, tycker jag. På vilket sätt lever de sitt eget liv? Det är så mycket cyklister så de... Och sen så är det mest ungdomar så de kör ju lite hur de vill. Jag tycker det är ganska bra, men kanske ibland kan det vara lite bättre. Till exempel här, när man försöker komma ner till den andra gatan, skulle det ju vara bättre om man också har någon cykelväg. Alltså, vi har ju många tävlingscyklister i Lund. Och de behöver ju cykla på gatan, för annars kör de på alla andra. Och nu så är det väldigt konstigt att man blir bötfälld för det. Jag har ju själv sysslat mycket med snabbcykling, om man säger så. Då kan man ju ligga 30, 40, 50 km i timmen om det är lite nedförs. Och det går inte att cykla på en cykelbana eller något sånt, för att det är väl någonting som borde förändras. Om man ringer i klockan så behöver folk flytta på sig. Den vanan är inte så ingjord.